står vi här idag framför kanske det mest queera i personväg från Borås gamla hem. Vem då? Mr. Mello. Mr. Mello himself, Christer Björkman. Christer Björkman. Vi queerpersoner har så mycket att tacka Christer för. Absolut, en främling. Mitt i ett äventyr. Euphoria, hero. Exakt, give me your love. Give me all of your love. Alcazar, vad skulle de vara utan Christer? Magnus Karlsson är också från Borås. Kom hem. Men det tar vi en annan gång. Här idag tänkte vi ta en anrika promenaden där han kanske kom på det nya Mello-konceptet tidigt 2000-tal. Från hans tidiga hem till hans frisörsalong. Vi tar den här promenaden, följ med oss på denna långa vandring där han kunde tänka på de fyra deltävlingarna. Hur skulle han komma på det? Han hade ju tid att tänka på innan han kom fram till sin salong som då hette Capello Bella. Tänk alla toppar som blivit klippta här inne. Och alla bottnar som blivit färgade. Alla slingor och frosted tips som blev till. Exakt. Ja, men ska vi ta oss in då kanske? Ja, men det gör vi. Jag tycker du har lite torra toppar där. Ja. Det är en barbersalong. Det är ju för män. Superhero.